Något grundläggande inom anknytningsteorin är ju föräldraskap, eftersom vi anknyter då till mamma och våra föräldrar. Och det här har vi gemensamt med andra däggdjur, att vi anknyter då till oftast mamma då, som det sker hos däggdjur. Och på bilden här ser ni ju med mig med min katt Tusse, som jag håller nära på det här sättet. Och det är så vi människor gör med våra avkomma. Vi håller dem nära oss, liksom tar hand om dem. Och mamma diar ju liksom på det här sättet och håller bebisen då. Och det gör ju också andra däggdjur, just diar. Det är ju en sak som särskiljer oss däggdjur från andra djur, att vi diar. Och att vi föder levande ungar då, som vi tar hand om en viss tid då tills de blir vuxna. Och det här skiljer sig hur länge vi tar hand om ungarna. Vi människor tar hand om ungarna väldigt länge då, för de utvecklas ju över en ganska lång tid. När det kommer till möss så är det ju betydligt kortare tid som mamman eller familjen tar hand om ungarna. Så det här varierar, men vi människor tar hand om ungarna väldigt länge. Men vi ska prata lite om föräldraskap inom djurvärlden och när det kommer till däggdjur då. När det kommer till däggdjur så är det 95% av alla däggdjur så är det bara mamman eller honan som tar hand om ungarna. Och i 5% så är det även hannen. Så det finns inga däggdjursarter som vi känner till där bara pappan tar hand om ungarna, alltså hannen. Utan det är mamman eller mamman och pappan som tar hand om ungarna bland oss däggdjur. Och vi ska också kolla på lite reproduktion eller sexuella reproduktionssystem som finns i djurvärlden och särskilt då när det kommer till däggdjur. Det första är monogami. Det här är parbildande djur, alltså som lever i par. De parar sig och sen tar de oftast hand om avkomman ihop. På bilden här ovanför ser ni en svan. Eller två svanar till och med, ett svanpar. En sån här fin bild när de gör ett litet hjärta ihop. Och de tar hand om sin avkomma ihop. Det är många fåglar som är parbildande och tar hand om ungarna ihop. Och just svanar, de lever oftast ihop resten av livet när de väl har bildat ett par. Och den här svanhonan, hon letar efter en hane som ser ut ungefär som en hona. För när det kommer till svanar så är det svårt för oss människor åtminstone att skilja på honor och hannar. Och det är för att de producerar ungefär lika mycket testosteron. Hannarna producerar mer, men inte så mycket mer som när det kommer till andra djur, som till exempel lejon. Där man ser en stor skillnad på hona och hanne, åtminstone den här manen som hannarna oftast har. Men när det kommer till svanar, då vill honan hitta en med låg testosteronproduktion. För det är någonting som liksom... Ju lägre testosteronproduktion de här hannarna har, ju troligare är det att de tar hand om avkomman tillsammans med honan. Så en svanhona vill hitta en hanne med låg testosteronproduktion för att de vill att även att hannen ska ta hand om ungarna. Och när jag pratar om vill och sådär, det är förstås inte någonting de går runt och tänker på, eller att de tänker sig, ja, jag vill att han ska ta hand om ungarna med mig, utan det är ju snarare så liksom evolutionistiskt, man säger vill, så är det ju något evolutionistiskt som har kommit fram här, egenskaper då att båda ska ta hand om ungarna då, och det har varit troligare att de överlever när båda gör det. Och det är som sagt vanligt bland en del fåglar att de är parbildande och lever i monogama par. Och de här kan skilja sig lite om det är kortsiktigt att de parar sig, får ungar och tar hand om ungarna och sen särar de på sig då. Inte lever ihop. Det kan vara långsiktigt över en längre tid. Det kan vara så långsiktigt att den är livslång. Och det kan också vara dynamiskt, alltså så kallade swingers. Att de lever i par men de träffar andra par och kanske har sex på det sättet då. Och som sagt, vad som är vanligt då bland de här... som lever i monogama par, alltså djurarter som lever i monogama par, det är att de ofta är fysiologiskt lika mellan hona och hannar. Och det är då troligare att de tar hand om ungarna ihop om de är fysiologiskt lika då, vilket hänger mycket på testosteronproduktionen. Och vi pratar ju om däggdjur. Svanar är ju inte däggdjur, utan de tillhör ju fåglar. Men här på bilden ser ni
schakaler här. De här typer av schakaler lever då i par och tar hand om ungarna ihop. Så det är ett exempel då på däggdjur som tar hand om sina ungar ihop. Polyandri är ett annat typ av sexuellt reproduktionssystem där en hona har tillgång till flera hannar, alltså parar sig med flera hannar. Och då är det vanligare att hannen tar hand om avkomman. Just på den här bilden är vita silkesapor. I fångenskap lever de oftast i monogama par och tar hand om ungarna ihop. Men i det vilda så har honan tillgång till flera hannar. Och kan para sig då med flera hannar. Och då är en del av gruppen, eller en större del av gruppen, med och hjälper till att uppfostra de här ungarna och tar hand om ungarna under uppväxten. Så det är honan framförallt som gör det, men andra, till exempel hannen som har parat med, hjälper också till under uppväxten. Men polyandri är oftast hannen i djurvärlden som tar hand om ungarna, men när det kommer till däggdjur så verkar det vara honan, men med hjälp av den större gruppen. När det kommer till polygyny, det är när hannar har tillgång till flera honor, alltså kan para sig med flera honor. Det kallas också turneringsart. Och det är för att hannarna är ständigt liksom tävlar med varandra för att få vara ledare över flocken, eller vad det nu kan vara. Vi har till exempel lejon, där hannen liksom fysiologiskt är annorlunda och har den här manen då, som sagt. Sen har vi då gorillor, där hannarna är mycket större och starkare och har en liksom silverrygg då. Och här letar honorna efter en hanne liksom som är starkare och större och producerar mer testosteron då, som de vill reproducera sig med. Och sen tävlar ju hannarna med varandra hela tiden, så den som är starkast, det är den som får reproducera sig. Och det är ju bra för avkomman att det är den störst, starkaste och smartaste eller vackrast liksom som får reproducera sig. Och det är därför det kallas också turneringsart, för att de är i ständig tävling med varandra då för att nå den här första platsen och få vara ledaren över gruppen och mest troligt att reproducera sig. Och det ger ju också liksom starkast gener då i flocken. Och när det är polygyny, då är det ofta honan som tar hand om ungarna. Och när det kommer till lejon, då är det nästan uteslutande hona som tar hand om ungarna. Även när det kommer till gorillor och vissa typer av knölsälar och liknande, så är det honorna som tar hand om ungarna, vaktar dem och ser till att de mår bra och är responsiva. Så anknytningen där skulle ske mellan hona och unge då. Sen har vi också promiskuösa system där alla ligger med alla. Alla har sex med alla. Och det är relativt slumpartat. Det kan vara så att de har vissa preferenser, men det verkar vara ganska liksom... man diskriminerar inte, med andra ord. Och då är det ofta honan som tar hand om avkomman, eftersom hannen har ingen aning om vilka ungar som är sina egna. Så därför är det ju liksom honan som tar hand om ungarna. En annan promiskuös art som är ganska nära oss är bonobo-apan som ni ser på bilden här. Vi är lika mycket släkt med bonobo-aporna som vi är med schimpanser. Och bonobo-aporna har så kallade promiskuösa system. Där alla ligger med alla. Och de ligger med hannar, honor med honor och så vidare. Det är nästan så här man ligger lite med sina släktingar. Det som man inte gör, det är en mamma med sin son. Där verkar gränsen gå för bonobo-aporna. Annars är det relativt fritt fram vem som ligger med vem. Och då är det ofta honorna som tar hand om avkomman när det kommer till bonobo-aporna. Men de är ganska inklusiva när det kommer till föräldraskap. Alla tar hand om alla där. Och de är relativt fredliga också, för de löser mycket med sex. Under konflikten kan de börja ha sex. Efter konflikten, så kallade make-up sex, har de också. Och det finns en rad olika anledningar till att ha sex då, om man är en bonobo-apa. Och det gör de ofta. Men när det kommer till oss människor då, vart hamnar vi här? Är vi monogama? Har vi polyandri? Har vi polygyny? Eller har vi promiskuösa system? Vi kan gå igenom de här lite en och en för att undersöka den här saken. Vad är vårt sexuella reproduktionssystem? Monogami. Vi lever ju ofta i par, många människor. Vi har ju till exempel giftermål då, som är liksom att nu lovar jag att vara med den här människan. Och inte liksom bryta mot de här äktenskapslöftena. Så monogami, det dyker upp bland oss människor. Alltså vi är parbildande.
Och då är det ju ofta så att både liksom mamma och pappa tar hand om avkomman. Även om det kan variera lite. Men lever man i ett par så tar man oftast hand om barnen mer eller mindre ihop. Sen har vi då polyandri. Där alltså hona har tillgång till flera hannar. Och det här skulle vara då motsvarande att en kvinna har flera män då i ett förhållande. Och det ser vi också bland vissa människor och vissa kulturer. Särskilt när det handlar om arv. Det kan vara så att flera söner ska ärva en bit land. Och då vill man inte liksom stycka upp det här landet då i flera delar. För då blir det väldigt fragmenterat och kanske inte ens går att använda landet för att odla ordentligt. Och det kan bli konflikter och så. Och istället gifter sig kanske tre stycken bröder då med en kvinna. Och så lever de ihop och så kan... man vet ju inte riktigt vems barn det är, men de tar alla ihop, tar hand om det ihop då som gemensamma fädrar då. Alltså ett barn har flera pappor då i de samhällena. Så det här dyker upp bland människor. Sen har vi då polygyni, när en man har flera honor. Eller en man har flera kvinnor blir det då bland oss människor. Och det ser vi också i vissa samhällen att det dyker upp att en man har som ett harem, liksom har flera kvinnor då som han kanske har sex med eller till och med reproducerar sig med också och får barn då med flera kvinnor. Så det ser vi också bland människor. Och när det kommer till polygyni, då är det ofta liksom att kvinnorna tar hand om barnen, men pappan brukar också vara med på det. Men det kan skilja sig lite hur det här är upplagt då i en sån typ av familj. Sen kommer vi då till promiskuösa system. Alltså alla ligger med alla eller att man ligger med varandra relativt slumpartat. Och det gör ju vi människor ibland. Och särskilt liksom i tonåren och yngre vuxenålder så är det relativt... kan det vara så bland, i alla fall i vissa kulturer, att man har ett ganska öppet sexliv. Och jag tänker på det här med typ Tinder och dejtingsidor. Och det finns ju såna här dejtingsidor och dejtingappar som är till bara för att träffa någon att ha sex med. Men det är ju ganska ovanligt bland oss människor att en kvinna får barn med någon som de har träffat. Särskilt om de har träffat flera olika, kanske under en vecka eller två. Att de väljer att behålla barnet. Det händer, gör det. Så att det finns också bland oss människor lite sådana här promiskuösa system eller tendenser av det. Oftast gäller det ju bara sex som inte ska leda till några barn. Men det händer det också. Så det finns även där hos oss människor. Robert Sapolsky, som är neuroendokrinolog. Svårt ord. Han studerar ju då neurologi och också hormonsystem då. Han säger då att människan är en extremt förvirrad varelse. För vi rör oss inom alla de här olika reproduktionssystemen som vi nyss tog upp. Så vi vet inte riktigt vad vi är som djurart. Men det är ju ganska individuellt bland oss människor. Vi skiljer oss från varandra på olika sätt. Och det gäller också om hur vi reproducerar oss och vem som tar hand om barnen. Det finns liksom singelmammor, singelpappor. Det finns familjer. Det finns familjer där flera kvinnor ingår. Det finns familjer där flera män ingår. Så vi rör oss inom alla de här olika systemen. Och därför liksom som en djurart är vi väldigt förvirrade. Men som individer så har vi ju olika uppfattning om hur vi ska ta hand om barnen. Hur vi ska reproducera oss och liknande. Så som djurart är vi förvirrade, men som individer har vi lite olika idéer om det här. Och vad vill jag komma med det här med sexuella reproduktionssystem? Jo, vi har ju det här att vi är lite förvirrade som människor när det kommer till reproduktionssystem. Men vad som är gemensamt är ju att mamman bär ju på barnet, såvida det inte är en adoption eller liknande, vilket komplicerar det här med anknytning ytterligare. Men nu ska vi ta liksom när det kommer till biologiska föräldrar och anknytning. Mamman bär ju på barnet i 9 månader och gör det ju ganska länge. Och då hinner det bli en slags anknytning där, en psykologisk anknytning till magen, alltså barnet i magen. Hela det här bygger ju på, alltså hela teorin bygger på att man har en anknytning då särskilt till mamma i början.
Det är den liksom som är grunden till teorin, att det är en anknytning till mamman. Vilket givetvis övergår då också till pappan och sen kanske syskon och liknande. Men just grunden, liksom kärnan, är anknytningen till modern då. Så det alltså finns en anknytning redan innan födseln mellan mamman och barnet. För barnet känner igen mammas, liksom hennes röst. Och även lukt ska barnen känna igen direkt vid födseln. Så där finns en anknytning direkt. Och det här skiljer sig då från pappan. Den anknytningen kanske finns när man ser barnet växa i magen. Mamma får större mage liksom. Eller mamman till barnen får större mage då under den här tiden. Så det finns möjligtvis en liten anknytning där. Men den är inte lika självklar liksom, om vi slår ut det på många människor i världen. Så pappan, deltagandet är liksom statistiskt inte lika säkert som mammans deltagande. Mamman behöver inte heller vara deltagande efter hon har fött barnet. Men det är betydligt vanligare att mamman är det. Och då ovanligare att pappan är det. Men om pappan är deltagande tidigt, alltså deltar redan innan födseln och direkt efter födseln, så är det troligare att han stannar då hela vägen ut då, tills barnet blir vuxen sen. Så ju tidigare han stannar, ju tidigare han deltar, ju troligare är det att han stannar. Och det har man sett då i olika psykologisk forskning. Och det gör ju också då när man tänker att pappan jobbar kanske i någon oljerigg på andra sidan världen, eller jobbar i armén, eller kanske till och med sitter i fängelse, så får det komplikationer med liksom förhållandet mellan barnet och pappan. Så det kan vara någonting att tänka på när man tänker på anknytning, att det kan skilja sig mellan föräldrarna. Just mammans deltagande är ju lite mer självklart rent statistiskt och rent liksom biologiskt, att barnet växer ju i magen och liknande. Och det har ju inte pappan på samma sätt. Så det kan vara liksom någonting att tänka på när man tänker på anknytningsteorin, att det här med pappan är inte lika självklart. Och då har vi tagit en liten bakgrund då till anknytningsteorin. Det som ligger grund då till anknytningsteorin, som är en del biologi. Och det här med föräldraskap, vart är vi människor när det kommer till föräldraskap och liksom sexuellt reproduktionssystem. Vi problematiserade lite också med mammans liksom tidiga anknytning och sen också fadern då. Faderns tidiga deltagande gör ju då troligt att han deltar även senare i barnens liv.